närmare. Mikael Appelgren leder här 11-9. Lite senare 17-15 till Primorac. Kroaten spelade mycket starkt. Leder 18-15 och har alltså första set också. Mikael Appelgren hade svårt både med servar och returer, men höll koncentrationen upp och försökte hela tiden komma in i matchen. Jobbade på, men Primorac hade det där lilla flytet. Mm. 19-16 och matchboll lite senare för kroaten. Tidigare har Waldner slagit Andras Podpinka, ungrare som numera är belgisk medborgare, 2-0. Och Jean-Michel Sev besegrat Patrick Torssell, samma siffror. Ställningen är alltså 2-1 till Charles Roy. Först till 4 vinner. Tillbaka i kvartsfinalen i bordtennisens Europacup. 2-1 till Charles Roy mot Engby. Nästa match är dubbel. Waldner Appelgren normalt starkare än Sev Primorac. Men där blev det 17-18 för belgarna i tredje och avgörande set. Mycket viktigt läge här, 3-1 för Belgien i matcher, och det är mycket tungt för Engby. 17-19. I nät av Primorac, Engby hänger sig kvar, 18-19, Waldner servar. Mycket jämnt här i slutet på tredje set. Ställningen 19 lika. Men där fick belgarna sin första matchboll. Waldner igen. Och Charles Roy tar ledningen 3-1 i matcher. Och kungamötet mellan Jan-Ove Waldner och Jean-Michel Sev kändes nu något avslaget, för även om Gio vinner måste Engbys sämste spelare Patrick Torssell besegra storspelande Zoran Primorac. Engbys plats i Europacupens semifinal hänger på en mycket, mycket skör tråd. Hallå där, ja, ni förstår det här.